heter Raimo. Telefonera hos vårat nya morgongäng. Klockan 7:25, ja det är Raimo. Telefonera. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja det är Raimo. Telefonera. Telefonera. Ja, tjena då, det var Raimo som ringer dig på annons du har satt ut här. Okej. Det var annons på Fogel. Ja. Du, de här ankerna som satt i annonsen, vad äter de nu? Jag har hört att de äter mördarsniglar och sånt, men det är bara... Ja, men det gör de. Du, men du hade, du vet, var det en vit hanne och en hona? De var inte alls släkt heller, hade du skrivit där? Nej, de var inte släkt heller, nej. För jag vet inte mycket om anker och sådär, men det är inte bra om inavel för mycket så, eller? Nej, det blir fel. Det är formeringar på vingar och sånt. Ja, vakna upp med två näbbar och skit. Det är inte bra det heller. För att de är jävligt effektiva på mördarsniglar. De har två näbbar i och för sig. Men ja, du, jag har inte så mycket pengar här, så jag hade tänkt ett byte alltså. Om du får en låda, det är ungefär 20 kilo udda benskydd från Körpen. Det är storlek mellan medium och XL. Så jag har inga pengar alltså. Jag är kort i peng. Men om du får lådan med benskydd så kan jag ta myskankera för dig. Vad säger du då? Ja, vad ska jag ha bedskytt till? Ja, det vet han aldrig, han behöver Körpen, vet du. Körpen överlever allt, som han säger. Ja, tyvärr gör de ju det. Jag tar myskankerna för dig så slipper du. Så tar du benskyddslåda här för mig. Jag har inga anker. Du har inga anker? Nej, de är sålda. Om jag sträcker mellan en tandpetare med dalhästmotiv då har du kanske ankerna ändå, eller? Nej, det har jag inte. Nej, ja. Då nej. Var det som det var med dem. Då får du hälsa anker, alltså gött. Och var en tvåa på bollen då, så är det ibland. Ja, det är det. Du får det gött då. Detsamma. Hej då. Hej. Ja, det är Raimo. Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja, det är Raimo. Telefonerar. Raimo telefonerar. Bara hos morgongänget på Mix Megapol, Göteborg.